Julafton är över, juldagen är här och det innebär att rean också är här. De stora reorna, eller de flesta reorna, börjar imorgon på annandagen. Men på juldagen så brukar elektronikreorna slå igång, starta. Och jag står här vid Elganten i Barkarby. Och här bakom mig är då kön, som inte är jättelång. Jag står själv i den här kön. Nu är klockan runt 11 och de öppnar vid 8 i morse. Så att det är inte så konstigt kanske det att det inte är lika lång kö. Men det brukar ändå vara jättelång kö vid de här reorna. Och i år har det inte varit det. Inte lika lång i alla fall. I morse var då kön ungefär bak förbi den knuten. Men tidigare år har kön liksom ringlat i flera timmar och varit ännu mer runt det här huset. Och vad det beror på att det är färre som står i kön och väntar på att få komma in, det vet jag inte riktigt. Det kan bero på att e-handeln ökar, den har gjort det i många år och den fortsätter kanske göra det. Men den som vet och kanske har svar på det är varuhuschefen här inne som vi nu ska gå in och prata med. Jag har hittat in här nu och jag har hittat Fredrik Strand, du är varuhuschef här på Elganten. Hur mår du idag? Jättebra såklart. Det är årets bästa dag när mellandagsrean börjar. Det här är din julafton? Det kan man säga. Det kan man säga. Men du, om man har kommit hit ut då idag, som ganska många har gjort, vad är ditt bästa tips för vad man ska leta efter? Det beror såklart på vad man behöver, men vi har många jättestarka erbjudanden. Bland annat så har vi en 55-tums OLED under 15 000. Och vi har även alldeles här bakom oss en huvuddragare och den Samsung 55-tum för 7 990. Sen finns det erbjudanden i alla varugrupper, datorer, surfplattor, tvättmaskiner. Men du, är det tv-apparater som är det populäraste? Det kan man nog säga att det är. Och framförallt större tv-apparater. Det är en framförallt tidigt under mellandagsrean så är det oftast tv-apparater som säljer bäst. Där. Men du, hur mycket har ni tagit in hit för den här dagen? När det gäller varor? Oj. Ja, det är hundratals pallar och ett par dussin långtradare här nu. När det gäller tv-apparater så är det över ett tusental, men exakt hur många kommer jag inte ihåg just nu. Men över ett tusental tv-apparater. Är det du letar efter? Du står här vid en TV. Är det det du är ute efter? Ja, jag letar efter en TV och en kaffemaskin eller espressomaskin. Så att det är de två sakerna. Absolut. Men du, varför är du här i butiken? Du kan ju sitta hemma på internet och beställa de här grejerna. Jag tänkte på TV. Jag vill se kvaliteten. Det är svårt att se det på nätet. Så att det är väl mest det, TV. Man vill ju se hur det ser ut på bild. Och så bor jag inte så långt härifrån. Så att, och därför kom vi hit idag. Men var ni här och köade tidigt i morse? Nej, vi tänkte vi kommer lite senare än alla andra. Så att jag tror att varorna är kvar. Så att det, än så länge har ingenting tagit slut än så. Nej, vi hoppas att du får dina grejer. Men är du här som moraliskt stöd? Ja, jag kollar om jag också kan hitta någonting, men det är inget som jag... Han är ute efter två saker, TV och kaffemaskin. Men ja, om jag hittar någon sån här, jag vet, iPad till min dotter så tänkte jag köpa en sån. Men är ni mellandagsrea personer? Ni brukar ju gå på mellandagsrean. Ja, vi försöker, men jag menar... Nej, inte jag. Eller, jag, inte okay, jag försöker, men det är inget speciellt så. Det finns andra dagar också, så att... Absolut, men... om det blir rea på just den produkten man söker efter, så att varför inte? Men så när du går ut från det här varuhuset, då kanske du går ut med en TV och en espressomaskin? Ja, det är det som är förhoppningen. Att hitta det man söker och hitta på de priserna, så varför inte? Absolut. Du bara... 100 000 lappen så... Nej. Lite mer än så. Absolut. Vad är det ni gör här för någonting? Letar efter en iPad till mig. Som är stål och vit. Vi har inte hittat den. Vi har inte hittat en iPad till han. Vi letar nu. Jag har fått en mobil som vi ska gå i kassan och köpa nu. Sen kommer vi leta att han en iPad. Du har mobilen där i handen. Hur länge har du velat ha en sån? Jag vet faktiskt inte. Men vilken snäll pappa ni har då, som gör att ni får allt det här. Ja, min syster också. Hon kom inte med, men hon, vad heter det, vi köper ändå till henne.